titta ner, titta upp, smile, sen är det game time, right? Alltså vad har händerna? Jag ska köra den här oskyldiga pojken, vet du. Ja men vänta, titta neråt lite grann. Titta lite neråt. Neråt. Så. Och så blicken upp. Där. Jack Daniel Stenglålet, ja. Jag är 21 år gammal och jag kommer från Södertälje. Jag vill tacka alla som har röstat på mig. Ingen har ju röstat än. Hur ska han... Alltså mina vänner brukar ju beskriva mig spontan och galen liksom. De tycker att med mig så händer det alltid någonting. Oh, shit, hur ska jag göra det här nu? Hur ska jag charma juryn här? Tjejerna känns ju ändå så här lätt liksom. Alltså den största fördomen som jag brukar få höra är väl liksom mer att jag är Casanova och självupptagen, ganska dryg brukar de tycka och... Ja, jag känner mig redo faktiskt. Det är ju inte jag, så varför skulle jag ta åt mig? Jag är bara charmig, öppen, glad snubbe liksom. Hej! Välkommen! Tack! Shit vad det ser ut som en stjärna. Tack! Det är så löjligt. Nu ramlar ju alla tjejer över med popcornpåsarna i tv-soffan. Du gillar att få uppmärksamhet va? Ja, och tjejerna. Klart man gillar uppmärksamhet, men det är väl ingenting man hugger efter sådär. Nej, okej. Okay. Det kommer automatiskt. Utan att behöva jobba för det. Ja. Vad ska du sjunga för oss? Jag kommer köra Let Me Love You med Mario. En klassiker. Ja, okay. Kanonlåt. Baby, I just don't get it. Do you enjoy being hurt? I know you smell the perfume, the makeup on his shirt. You don't believe his stories. You know that they are lies. And bad as you are, you stick around. And I just don't know why. And I just wanna show you you off. And baby, you should let me love you. Yeah. Let me be the... Baby. Alltså den där blicken. Ja. Mysigt. Mysigt va? Det är så enkelt. Det känns så löjligt att säga en annan. Man hoppas ju alltid på rösten. Utseendet är en grej. Rösten och utseendet, den här personligheten, om man vill veta mycket mer om dig. Det är det enda jag har. Ja, det är typ det jag har. Vill du höra de negativa grejerna? Absolut. Det kommer du få ut av Nick här. Ja, så härligt att ha dig här. Välkommen till Idol. Tack. Den är din. Fy fan vad grymt. Så bra. Tack så mycket. Hej då Jack. Jag längtar till slutaudition nu. Mm. Bra jobbat. Tack, fan vad skönt alltså. Det gick ju bra så att... Det finns ju också en del av mig som hatar att när det delades ut gåvor så fick du alla på en och samma gång. Det är ju hemskt alltså. Ja, det är jobbigt. För det var, jag tänkte såhär när jag gick in, okej, bara ni inte är sådär jävla asbra på att sjunga. Och så var det. Men det älskar vi ju. Ja. Välkommen till Idol. Tack så mycket. Nu ses vi i slutaudition. Ja. Fan vad skönt alltså. Ja, yes. Att få den här guldbiljetten som jag fick idag betyder ju sjukt mycket. Alltså det känns ju så jävla bra. Och nu ska jag ju egentligen kunna få visa en annan sida av mig än vad folk har sett sen tidigare. Så att, det känns skitbra och resan börjar här alltså.